Vad skådar mitt norra öga? Jo. Där har vi norr. Norr. Men jag kan inte, den här kommer ju ta upp all plats. Du kanske ska plocka ut grejerna i den här. Men det var ju söt. Det skulle ju kunna. Jag väntar på för det rart var ett plåster. Ja. Vad fin det var. Ja, men visst var det? Det var Anders som hittade på den till mig. Men det här ska alltså i då. Jacka, tröja, mössa, handskar. I den här lilla taken. Plus bars. De där två också. Herregud. Den här då. Ska jag äta imorgon. Jag har gått i mål. Fan vad gött. Fan vad gött. Är det, ja. Emma Ivarsson. Ja. Tack. Muggen har du då? Mm. Det är sant. Tack. Salomon 27 kilometer över tre fjäll. 2:56 sprang jag på. Ja, 4:05 då. 3:06 king. Vi är king. Som Linda sa, veckans långpass är avklarat. Veckans långpass. Done. Och Salomon 22 är det på någon tid nu på strax över 4:15. Gött med våfflor eller? Ja. Det är det ju. Självklart utnyttjade man alla matbiljetter. Vad hette det? Stutt. Fjällstut. Stut? Stut. Ja, en våffla på det. Men gjort från sylt. Kan inte bli bättre. Nej, de där benen vet du. De är kungdom. Jag älskar fjällen. Vi älskar fjällen. Åh, tånaglarna? Ja. Nej.
Vadå då? Men känner du inte sliten så här i tårna? Ah. Liksom... Playa del Ullån. Riktigt gött. Känns som det här var väldigt bra för återhämtningen. Orkar man kuta på lite de här två dagarna nu som vi ska vara här. Träna lite. Nu ska vi åka handla i Åre. Och imorgon... Det blir väl hummer och rysk kaviar. Hummer och rysk kaviar är vad som bjuds. Kvällens meny. Väldigt fint här. Fick vi idag efter 19 kilometer. Det var ju jävligt gött. Vad sa du, vad blev det? Chili. Chilis. Ja. Sweet chili. Sweet salad. Klart man måste ha kex till osten för fan. Mackor gör en let. Och frukt. Olivolja. Har du snott en olivolja? Ja. Vad har du det på då? Ägg och tomat. Mm-hmm. Olivolja. Ägg. Viktigt här. Salt. Salt. Bringsalt. Ranch. Tomat. Mm. Bra tips. Hallå! Jag kan säga hej hopp gummisnopp istället. Det har hunnit bli lördag kväll, typ 6:30, 7:15 kanske. Och jag har repat mig från loppet igår. Helt sjukt. I alla fall nu. Alltså när jag vaknade i morse, då kändes det som att jag var bakfull. Och det värkte hela benen. Så det var helt sjukt. Men vi har gått och strosat halva dagen idag i Åre och turistat lite kan man säga, eftersom jag aldrig har varit i Åre. Och nu har jag åkt 2 timmar här på rullskidbanan i Vålådalen. Riktigt fint faktiskt. Och jag har redan åkt över 2 timmar. Så jag ska åka tillbaka nu vid stationen där. Och se om Linda har kommit tillbaka, för hon har varit och sprungit. Skulle springa till Blanktjärn eller vad det heter. Och så blir det middag ikväll igen. I vår stuga i Trillevallen. Ja, och jag har premiärat rullskidor här i min Camelback. Som jag hade på loppet igår. Och
som jag för övrigt köpte i onsdags. Så förberedda var jag för loppet jag körde igår. Men det gick ju bra. Jag slog tiden vi hade planerat och jag kom typ 11 eller någonting. Så det var ju fan bra, eller? Första gången. Nu ska jag sitta och babbla och åka tillbaka, för nu orkar jag inte mer. Ibland får man inte alltid att fungera. Linda var och letade efter mig 2 gånger och skulle filma mig, men hittade inte på mig. Ah, fan! 2 gånger! Stod hon här redo och väntade, vet du, när jag skulle komma. Så jävla redo! Hade man laddat upp kameran, sväng, bra ljus. Tror de kom? Nej. Så det blev inget. Vart ett kort. Det vart ett kort. På parkeringen. Var lite snack från mig bara, men ja. Nu åker vi hem till stugan och äter mat, fy fan. Nu åker jag hitta på den här camelbacken. Nu har det börjat klättringen upp till Åreskutan. Tusen, yes. 1000 höjdmeter, eller vad var det? Ja, men det kommer bli tungt. Men det är fint. Så det blir dagens äventyr, utmaning. Ta sig upp på Åreskutan och njuta av utsikten och ner igen. Häng med! Precis här till toppen. Här står bilen som hon ska casha in nu. Som vanligt var hon snabbast upp. Inte så konstigt med de där benen. Är du nöjd med prestationen, Ivarsson? Ja, jag är fan helt slut. Vad har du för status i kropp och själ? Kroppen är lite trött, men själen den är glad.
Det låter ju underbart det. Så då säger vi ding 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 från Åre, eller? Ding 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 från Åre, och så tar vi en lunch och sen drar vi hem. King.